Mom. Doli mi yok obli? Doli mi yok obli? Thank you.
Do
Dårlig med å komme ned.
komme nicht. Doli mi dokopni?
pratar med lite mummel och mamma. Nu var mamma igång. Varför är det inte mamma eller mamma? Varför är det inte mamma eller mamma? Mamma. Varför är det inte mamma eller mamma?